ser ut som jävla, vad heter det? Men nu blev det mörkt då. Nej. Det är tur du har fått en ficklampa. Ja, i handen. Mm-hmm. Men. Men. Ja. Det ska vara så svårt att hitta en ryggsäck. Jag har ju sprungit med bästen och inte hittat en enda ryggsäck. Vad fan? Var det sjuk? Du med? Vad du gjort då? Jag sprang. Då är jag bara blöda. Jag har inte gjort något. Jag har bara sprungit. Du är lika ensam. Nej men du, det är gas här. What the f**k? Varför är det gas här? Ja, men det kom så här. Explosion. Vad fan är det? Ja, men just det jag ska vara. Men fan, jag kommer ju att dö. Det är ju jävla ja. Giftgas. Som en laxa. Ah, ja, nu. Helvete. Jag springer ju. Var är du? Han jobbar på det. Ah, vad fan, vart jag sjuk nu? Är du med igen? Jag var slagen av en zombie jävel. Vad fan har du täckt oss i? No! God! Please! No! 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 Nej, jag kommer dö! Jag kommer dö! Aj. Hur är det möjligt? Ja. Fan vad fan. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oj, jag skojar bara, Helvete, jag börjar blöda. Vet ni hur jävla gudomligt det är att hitta en sporter? Det är helt fantastiskt. Helvete, jag måste ha vatten. Ja, jag vet hur törstig lilla gubbe är. Får vi vatten då? Det där, ja. Nu får jag äntligen vatten. Men jag behöver lite antibiotika, kanske kom ju det. Nej, bara för att jag överleva. Nu är ju så jävla dålig trick så nu kan jag ju inte springa. Jag skar dem med halsen. Märkte ut kroppen, skar dem med halsen och så gjorde jag en ny jobb och kuta dit. Jag tänkte annars kommer det att fokus hitta medicin istället för att jag ska låta trep och så vidare. Faktiskt. Ja, men då blir det en suicide här. Kan du nog inte spåna i samma stad? Vänta nu, vilken stad var jag i? Nej. Nu ska vi se, vad fan blir närmast då? Kamishovo är ju ganska nära Elektro. Rör du, Marco? Nej, Elektro.
hemma. Vad kör du? Jag är elektrik. Nej. Där är oss dagar dagar. Coca-Cola, mind if I do? 3 days later. Vad får du alltså? Vad kör ni riktigt? Vi sköt två hjortar, nu sitter vi och grillar i basen. Tycker jag att det köpa oxfilé på nyår. Prova att köpa syntetiskt. Jävla årslön för fan. Fanns det nog mer att grilla eller? Ja. Nu är vi där. Ja. Fan är du? Där är du jävla pinne. Där har du. Thank you. Nu får du gå till... Jag dödar spelare. Vart är du? Jag är väldigt långt norrut. Ja, det är ju ett jävligt långt. Uff, vad fan för puls direkt. My god. Tar du lite chill nu sen? Ja. Man gör det långt där borta. Ja. Fan gör jag här. Jag skulle ut och hugga lite vedhand. Så han bygger bas där alltså? Ja, och han håller på. Skott. Bränd. Mat. Ja, men det var ju roligt. En kill. Grattis. Tack. Jag skulle bara titta lite grann på basen nu. Ska ni komma hit eller? Ja. Men man är själv. Men det kan vara bra att ta lite avstånd men annars är dörren om det. Ja, jo. Är det någon mat på sig? Ja. Oj, då kommer vi. Det kan behövas. Vi kommer. In your face. Jävlar vad du sprang iväg, Marco. Varför får du just din bort? Det var en spelare där. Ja, precis. Jag håller på att bygga en server där. Alltså, bygger en server där borta? Ja. Nej, jag vet. Jag sprang väl egentligen upp till... Gugolovo. Sen tänkte jag det... Nej, vänta lugn nu. Jag sprang till... Chakotka, tror jag. Jo. Sen sprang jag upp till... Ja, skitsamma. Och så ser jag liksom att den här är det ju fan i bärs. Och så tänker jag springer runt och kikar för det är ju aldrig någon hemma där man springer och kikar. Och så hinner jag bara komma runt hörnet. Då öppnas dörren, han springer ut, ställer sig mitt på plan, vänder sig om. Jag bara pang. Spider senses. Lediga skytteligan nu då? Ja, du kanske delade. Ja, det är enkel. Jaha. Var det Marco? Har du kommit tillbaka någon? Nej, inte vad jag sett. Men har du ögonen? Ja, jag har scopet på dörren i alla fall. Var ser du basen här? Där. Ja, jag ser. Låt där kommer spelare. Få ut den, fort! Låt fan inte Patrik ta den. Var ser jag? Han är en gran. Så, är det ni som är här? Ja, det där är ju fan du. Patrik. Varför säger jag inte att det är du? Vänta lugn. Springer förbi en till. Ja, eller en annan spelare då. Red backpack med vit. Tur han inte kan skjuta. Ja,
kan ta lugn nu. Ja, men nu. Jag hade en på. Det tycker man inte är så jävla het. Men det finns bara en dörr till det här huset. Yes. Det går en zombie. Där, som ni vet om det. Med vinterkammo. Den jäveln. Han har verkligen valt fel. Så. Ja, jag tror han har både... Säger det, han som sitter i skjulet där med då. Jag tycker mina byxor är lite vindriga. Ja, kanske lite. Här kommer han, här kommer han. Han är här, går på huk. Vartå? Se vad jag markerar. Ja. Han kommer till det här hörnet när som helst från min sida. Ja. Varför det här? Nu är Hasse på motsatt sida som han, han är vid sin dörr. Ja, han går vid dörren. Jag tog han. Ja, man, han har inte öppnat. Och han där andra istället. Till. Ja, han är där uppe någonstans. Ljusgrön väder. Han blir och skjuten som en jävla gris. Jävlar. Han är höger om hörnet där på tryck. Han är bak där någonstans. Där. Vänta, jag ser han. Vänta, jag tar en kill. Ser han. Han är på... Fuck! Så ja, tack. Kjelle tog han. Två kills. Jag tror jag skulle posta det. Vad hade han då? Har vi ingen kill feed på den här servern för? Har du loot allt den här på sig? Jag skjuter. Oj! Jaha. Vad skjuter du på? Vad skjuter du på? Förstör allt i hans grej. Jag tänkte jag skulle få ta hans ryggsäck. Den här ryggsäcken är ju fräsch. Den är ruined. Ja, men den var ruined innan tror jag. Nej, inte den här. Den är better damaged. Men den som är här nere. Ja. Hur många kills har ni på mötet alltså? Hallå? Fyra månader senare. Två kills och ni är uppe på 17 var. Jaha. Det är ju så att... Jag kommer ursäkta här. Vi låg inte på avstånd denna gången. Alltså, man, vi spelar inte för att vinna, vi spelar för att ha kul. Precis. Ja, men det där var ju mina två för i år. Ja. Faktiskt. Sen kom det typ två nästa år och två nästa höst. Bra, såg du någonting? Jag vet inte. Jag måste vara på norra sidan. Som kommer på det. Nej, det är en spelare. Eller vänta. Jo, det är en spelare. Vars. Där. Det är någon för. Den markeringen blev så där. Ja, där uppe. Där. Är det närheten av huset? Ja, han kommer. Ja, han är på väg ner. Ska jag ta han? Nej. Låt han gå till dörren nu. Ja. Han ska öppna dörren. Kommer smygandes. Säg till när man är nära, jag står ju full. Ja, men så bara stilla. Stå still bara. Han kommer smygande, så att han vill gå in i skjulet. Han har en militär polisjacka på sig, en sån här blå grej om masker och glasögon. Oj, det laggar. Nej, han sprang. Vem sköt? Ja, var jag. Jag såg han skjuta dörren och sen laggar det. Ja, jag vet. Jag var borta. Han är bakom huset. Han in, eller? Nej, han är bakom huset. Ja, minns du han helt stilla framför. Han är på baksidan av huset, han är på utsidan på baksidan, han är fan mot södra sidan. Mm. Jag kan ta han nu, han är på baksidan av huset, alltså ja, östra han, sidan. Låt han vara lite. Han är tillbaka på baksidan av huset, baksidan är öster alltså. Han är på baksidan, nordöstra sidan, hörnet baksidan. Det är långsida. Jag kan döda han där som helst. Nej, jag gör inte det. Kan du skjuta han på? Nej, han träffar mig med eller? Ser dig. För det behöver jag ju tydligen ha. Fan, kan jag se mig med pistol när jag sitter uppe? Jag har inga liv, Gård. Jag ser han. Han är bakom för huset. Ser vi han? Han sitter där. Jag ser han inte, men han är bak i någon. Förlorar han huvudet så är det inte mitt fel. Tack. Ja, vi svarar där. Jo, jag ser nu. Det vart lite vitt där i någon buske. Han har fan ingen pistol. Han slängt han då, eller?
Ja, han hade en picka, han sköt med pang pang två skott på det. Jag såg ju han siktade med pickan. Han håller ju den, jag kan inte låta den. Nej, det är ett skrapper, vet du, det har nippat något. Han är jävla död upp alltså. Ja, han är. Han är jättedöd. Nu borde han vara jättedöd om inte annat. Jag tror att du förstörde mössan. Ja, mössan är just. Jätteroligt. Någon som har markerat ut basen här. Du bara en stjärna och så skriver du ett datum. Stjärna, idag är den... Spelare kommer. Var? Var? Vid mig. Jag väntar på dörren. Springa på bredvid den. Bredvid mitt skjul, tror jag. Fick den så skugga. Jag vågar inte resa mig. Och ta den här bredvid mitt skjul. Någon. Ja, någon gick var? Någonstans. Men det kan... Nej, det är en skugga. Men det är någon som är någonstans i skuggan. Ja, där. Spelare springer mot dörren. Skjut han inte då. Han är intresserad av... Han kollar in mot iPod-en. Ja, han kommer in. Kom. Ja, tyvärr. Så. Hade han en hagelbrakar. Jo. Ja, jag tänkte. Nej, han lever ju. Inte längre. Ge det. Hoppas jag. Ge det. Ge det. Han tittar in med en hagelspraka. Ja, nej, då ska man ställa några frågor. Det sitter skit så jävla energistapeln är på 15%. Jättegrej. Det skulle faktiskt vara roligt, men det är ju så jävla svårt. Om man skulle lyckas placera flaggan så han håller ihop tummen och pekfingret om precis där var flaggan, så han höll i toppen på flaggan. Visst har ni skådat in live hur perfekt det vart det här i taket? Det har varit jävligt bra. Ja, det är så billigt, ja. Det är ju kyrkan. Ah! Såg du den då? Ja. Nej, ja. Måste stå så här. De andra kommer in. Nej. Sitter en jävla idiot bara. Att de andra kommer in så bara, vad fan gör ni?